välkomna in. Hej, välkomna till min kanal. Ni får se in från min telefon. Där uppe ligger Adam och klipper en video. Tjena. Jag kommer filma här, ni kommer se mitt spel och jag kommer se, eller ni kommer se, ja. Ni ser. Nu går jag in på spelet. Low. Nu kör vi. Kom igen. Okej, nu vaknar jag upp i sängen. Oj, oj. Åh nej, råkar jag slå på dag? Nej. Okej, ska vi ta den här basen här. Det är då ett mobilspel. Det heter Grandy. Nej, farmor. Jag är en helt vanlig kille, jag vill inte störa dig, farmor. Farmor, jag är inte här. Nej, nej. I see you. Nej, det gör du inte. Det kommer bli så problem med ljudet. För jag tror att ni hör från min telefon. Jag kommer dö. Day 2. I see you. Okej. Så ska jag lämna huset. Så dåligt. Vi är i stugan så ni kan höra hur folk springer runt här. Ser vi här på dass? Jag ska springa här. Jag ska bara springa här. Akta tavlorna. Det finns någonting här i skåpet. Vad är det? Jag är inte så bra faktiskt, om jag får säga det själv. Nu är jag lite blodig. Och ivrig. Nu vaknar jag som en fisk. Förlåt, det blev strul, det är därför videon är så kort. Men nästa gång så hoppas jag att det inte blir strul, så vi ses i nästa video. Prenumerera, gilla, dela.